Nu vill jag börja, och jag vill börja så här. Varför ska vi bry oss om varandra? Vad är det för vits med omtanke och med solidaritet? Vi som svarar på att det här är viktiga värden, kanske de allra, allra viktigaste som vi människor har, vi måste också fundera över hur kan vi skapa ett samhälle där just de värderingarna får plats. Om det här vill jag tala ikväll, för politik för mig, för oss, är på riktigt. Politik förändrar verkligheten. Politik griper in i människors vardag och människors liv. Jag vill tala ikväll om min dröm, om mitt mål, om min vision för Sverige som just ett möjligheternas land. Charge, but solidarity and open hearts. We need a vision and the time has come to make a change, 'cause something's wrong. They're tearing down what was built for us all by forefathers not so long ago. They wanna make a service for the rich, but we won't let them, we will fight to win. Ain't standing idle by. At least we have to try to fight for the power to make all ends meet. Fight for the right to make us feel free, 'cause they steal from us all in the name of liberty. Yeah. Is there afraid to see us unite? If we stand up, we can give them a fight. So gather up, people, take your stand and kick them out, let the new blood in. Ain't standing idle by. At least we have to try to fight for the power to make all us meet. Fight for the right to make us feel free, 'cause they steal from us all. In the name of liberty. Vill jag ska vara Sverige, möjligheternas land.